här är det ju ting vi känner igen. Då är vi på väg på påsketur! Yay! Och vi håller på och letar oss fram till ett ställe som heter Röldal. Och det ligger i Norge. Fantastisk plats. Och vi är cirka 4 bilar och det här är inte någon officiell overlanding-tur på något som helst sätt. Det här är en privat resa med goda vänner som jag har blivit så lycklig lottad och bli inviterad till. Så vi ska vara ute i 4-5 dagar och sova på fantastiska övernattningsplatser. Det är det som är planen och tanken. Och nu håller vi på att köpa en ganska fin grusväg något till dagens mål. Det är väl det som är tanken. Ja, vi har passerat Röldal. Vi är på väg ner mot, vad blir det? Otta? Eller Odda? Jag är lite osäker. 1 timme och 20 minuter härifrån. Alltså vi är här 21.03. Vi försöker att hitta en camp. Det har visat sig lite trickigare än vad vi först hade räknat med på grund av snö faktiskt. Så att det är så mycket snö att vi kommer liksom inte in på de platserna som vi hade tänkt att vi skulle använda oss av. Så just nu så försöker vi köra vidare mot Jondal, tänker jag. Och så där ska vi ta oss och övernatta och förhoppningsvis antingen där ute eller att vi hittar en camp på vägen dit. Jag har haft en kanonbra tur idag med massa fin körning och jädrans vacker natur. Så ja, det är himla kul. Så vi får se om vi hoppas att vi finner en god camp i alla fall så vi kan börja laga mat och förbereda lite grann för kvällens aktiviteter och inte minst natten.
God morgon. Det är måndag. Tvungen att tänka efter lite grann där. Det är en flott dag. Lika blå och lika klar som igår. Det är börjar väl kanske hamna på plusgrader. Det har varit minusgrader hela natt. Så att lite småkyligt. Bak mig så ser ni lite grann rök från lägerelden där det är blått nere i dalen. Tanken är att vi ska försöka köra, vi ser ju inte. Hur ska vi se? Jo, där. Vi ska försöka köra upp på den toppen som är bak i tanken. Och så efter det så ska vi ner till Jondal. Och från Jondal ska vi upp till Folgefåna skicenter. Det är det som är tanken för dagen. Och sen var vi slår läger någonstans, det återstår att se. Så långt i alla fall väldigt episkt som vi alltid säger. Ja, kort och gott, perfekt. Vi ses senare. Nu har vi kommit oss en bra bit upp och det är helt fantastisk vacker natur. Jag är inte säker att vi kommer så himla mycket längre för nu är det tydligtvis inte plogat väg längre, eller man ska säga det är ett bart i alla fall, så vi får se om vi vågar oss köra oss upp. Men det är fullständigt episkt att se hur vackert naturen är här. Så här har vi kolonnen framför mig med alla i bilarna. Vi har filmat lite droner på vägen. Får vi se om vi kommer att slida upp eller inte. Det blir i alla fall en suverän dag. Det är ingen tvivel om. Yes, vi är framme vid det som vi räknar med ska bli kvällskamp. Lite nedanför Folgefåna skidanläggning. Så vi har letat camp en liten stund. Men nu tror jag vi har hittat en plats som kan tänkas fungera som önskat. God morgon, det är tisdag och det här är inte den campen vi kom till igår. Det här är en annan camp. Och orsaken till det är att vi var tvungna att evakuera mitt på natten som runt 1:30 för att det började blåsa så in i granskogen. Och det började det göra redan innan 10:00. Så var det så pass mycket vind att det var inte någon poäng att ha något som helst ute. Hvis man inte satt på campingstolar exempelvis så blåste de iväg över hela fjällsidan. Så vi bestämde vid den tidpunkten som klockan 10, klockan var 8:15 tänker jag. Att vi faktiskt bara kryper ner i våra sovsäckar och får ta en tidig kväll och få hoppas att vi klarar av att sova oss igenom. Det gjorde vi inte. Det blev ett så våldsamt liv av vinden och rev och slet i alla bilar. Och då hade vi ändå vänt på bilarna så att vi hade bättre förutsättningar mot vinden. Så 1:30 så rev vi förläggningen, packade ner alltihopa i bra tempo och så tog oss då ner till havsnivå där vi är nu nere vid en fjord och lämnade då ha camp uppe på 850 plus meters höjd.
Lite osäker på varför det blåser så himla mycket. Det kan vara en vind som gjort av temperaturskillnaden mellan den varma dagen och att det fortfarande är is och snö och hela packen uppe på glaciären. Kan vara att det var väldigt lokalt, men någon fruktansvärda kastvindar i alla fall. Och vi har allihopa varit ute en vinternatt tidigare, så att jag vet sån vad vi håller på med. Men nu är det avmarsch mot nya mål, så vi ser vad dagen bringar. Det är väldigt få flata steiner här. Dåligt med flata steiner. Wow! Wow. Nej. Nu är det bara lakritslagen igen. Det kan man kunna chili i. Eller? Chili. Nej. Morgon. Det är onsdag. Det är tid att riva lägret och så ska vi bevega oss till färglägret som är cirka 1,5 mil härifrån för att hinna en färja som går 9:15. Kommer vi inte med den färjan så tar det ett par timmar innan vi kan komma med nästa, och då spricker våra tidsschema lite grann med att hinna ner till Prekestolen i Stavangerregionen.
kom lite regn i natt. Gick det någon lång skur. Så att allt i allt så har det varit en ganska bra kväll och natt. Is på tälterna, så att kallt är det i alla fall. Det blev en tidig kväll, 22.00, och jag tror några fler var väl i sängen klockan 23. Så, nu har vi kommit oss ner till ett färgläger. Kommer inte riktigt ihåg vad det heter. Det är inte jag som är resledare, så jag bara följer med bak i kolonnen. Men färgläger i vart fall, det är den enda vägen ut härifrån. Det tar väl nog inte så lång tid, 25 minuter kanske, max en halvtimme för att komma dit vi ska. Färjan är på väg i bakgrunden. Så på väg runt hörnet på Odden. Och så är det på denna och vidare mot våran färd mot Stavanger. Vägen ner till själva färgläget har ju varit helt jädrans episkt vackert. Du kan se den dalen som är i bakgrunden. Därigenom har vi kört. Och vi kommer från toppen där det var snöklätt och hela vägen ner. Så otroligt fint och fantastiskt vackert. Så nu gläder vi oss vidare till en spännande dag på våran färd mot Stavanger. Yay!
Nu är det matlagning. Jag har ju inte min eminenta kock och vän Jon Wiberg med mig, så jag måste faktiskt laga mat helt själv på den här resan. En utmaning då när man inte behövt göra det på de sista typ 8-9, om inte 10 resorna. Så det har gått mycket i sån här rätt i koppen och tillsvarande produkter och färdig mat. Det är inte detsamma. Så dagens måltid, det blir då inte varma koppen, för det här är den sista kvällen. Så det blir biff med tillbehör.